Ecoclimb. Hennes sticker idag med. Här har vi haft ett Eiffeltorn. Kommit tillbaks, vi brukar komma tillbaks någonstans ner mot, inte riktigt ner till ursprunget då. Men här gick aktien in i lite djupsömn som jag pratade om då. Senast den 31 januari. Och så har det att jag är fortfarande svagt negativ, men att just de här små candlarna som vi ser är ju intressanta att bevaka. För nu får utbrott från dem så brukar det ofta bli rejäla utbrott. Och det kan man ju minst sagt säga att det har blivit i Ecoclimb. Vi ser att aktien har tagit ut, gapat upp och tagit ut 8,50-nivån och tuffar på uppåt idag med en uppgång på 15,5%. Det här ser väldigt spännande ut. Jag hade bara en två på den här förra gången, men har höjt den till en 3+. Orsaken till att jag satt en 4 är att vi inte är ännu över MA200. Att MA200 inte har någon riktig lutning uppåt än så länge. Men definitivt en riktigt spännande... ett spännande uppvaknande från det här djupsömsläget tycker jag.